här igen. Ja, det är typ lika mycket va? Exakt. Ja, det. Och det vi då gör nu, det är att vi... Nu har vi... Skybomb 30. Displaybomb, 40 mm. XXL Thunder. Yo. Nightbomb 38 mm. En vanlig Thunder King. En monster airbomb. Det där är en salut. Femtio millimeters. Du vill mäta källbomb. Ja, de där låter inte mycket, men de är jävligt fina. En blast. De där är fina alltså. Nu är det minst där då, men jag tar då. Ja, ni ser ju, väldigt liten. Bullet, min favorit där bomb. Det är riktigt jävla fina alltså. En standard. Jag tror att det är 35 kanske, eller 30. En varning från fyrverkeributiken. Oh, jävlar vad långt ner. Helvete, ja, dags att dra. Tack för att ni har kollat på den här videon. Glöm inte att prenumerera för mer videos. Jag älskar er alla, hej.